Ja, det verkar vara många här nere på börsgolvet som redan nu tar ut påskledigheten. Jag tyckte det var rätt så håglös handel här nere på golvet och fortsatt upp och ner, man kallar det för att man letar efter momentumtrenden nu. Det tycks vara den sista trendriktning som man kan tänka sig hitta. Men jag tror att de flesta nu drar sig för att gå in på köpsidan innan vi har sett hur det ser ut på bolagsrapportsidan ju som sätter igång rätt så snart här. Geopolitiska och andra händelser har fortsatt i Europa och Cypern. Det använder man officiellt i media naturligtvis, antingen på köp- eller säljsidan. Så gjorde man här under hela måndagen. Det var en rätt förvirrad tillställning. Och de flesta handlarna lämnade golvet rätt så snabbt efter det att börsen hade stängt här. Och på efterbörsen är det ingen större volym och ingen större riktning heller. Så det vi kommer nog att se sån här rätt så håglös handel.